rifle and loot. Drink up, me hearties, yo-ho. We kidnap and ravage and don't give a hoot. Drink up, me hearties, yo-ho. Don't blame me. Yo-ho, yo-ho. Blame America. Yeah, Simon. America, yo. I already blamed. I already comments. Fuck, det var godt av deg. Nå. Already comments. Commencing. Sikkert nytt der. I already comments. Okay. Så, det eneste vi ikke gjør, vent til jeg hopper rundt. Ja. Jeg vet ikke, jeg sa noe nok kobbelt å fikse Vi tar andre måter vi gjør, va? Jeg vet ikke Hva selger det? Jeg spør, du kan bare bry på at jeg står... nei. No! Tøyet, jo. Jeg satt ikke til å hoppe. Levi kan. Careful, Andreas. Ja! Andreas ser allt koll i allt det som vi ska bruka nu. Kryp mot fittjan. Vad är det här? Du kom till att lägga den nya till det var kraften. Du kom till att lägga den nya. Yo, stupid idiot. Oh, hey, new guy. Hicka nu. Oh, they did. Jack! Yeah! Someone represent Du my called name. en staff kan börja kista. Men new guy, du ska represent me as the navigator. Okay? Det är inte ordentligt namn. Du hörs snacka namn. Du har inte eller det är Du har inte namn. Bullshit som 12 förstäder där. Du har inte namn! Kör. Yes. Du är ett navigator. Är det sånt Travis du ska bruka då? My name is the navigator. No, not that. Oh. It's navigator. I am navigator. I am navigator. I am navigator. Det är också ENKPS och shit. Ja. Okay, yeah, I come so pristine. Income, pebble. Är det ett låt? Timber. Shiver my timbers. Me gusta. En bra känner gud vad shit. Snack ska det vara? Nok stalt, ja. Simon. Huskökon, ska vara som störst. Ja, det är fint. Ja, fint. Så man gör 20 ska göra 3, så. Ja. Så jag klarar vi samla kapstånd i kisten. Faktiskt Kvui fest i vattnet. Kvui. ja, det är winter biome. Tack för det, new guy. Inte kör vi captain. Ja, jag undrar är knappt alltså för onkel kommer till att trappa alla mellan sig. Man Okay, sola, yes? The island tower just. Yeah! Did? Huh? Melon farm have just that. Ja. Looks Nej, unsecure there. Jag vet inte, är det pumpkin eller är det melon? Jag fick bara en melon seed, jag vet inte alltid det. Det var bara en melon. Nej, pumpkin melon seed. Yo. Jag får bara en seed från en melon. Det var bara en. Okay. Just accept it, man. Just I'm about to deal with it. Levi, men du är där i planta kaktusen, gör han till tvär.
Ja. Fuck no! Du kan stjäla den hemma spel också. Så gör äta men. Nej! It's my destiny! I don't give a... Yay! No! Yeah! Okay, see ya. Screw you guys. I'm going home! What? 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 Ah. Simon, no! We had an I'm not of this Espen. world. Hello, Espen, to je still. Shit. Sweet reaction, no guy. Oh. I find you. Jag hoppas jag hörde att jag hörde just öppna färgerna för. Yeah. Oh, there you are. Oh! Welcome back. Ow. Whoa! Yay! If it just back up. Oh ja, så kommer börja kavan till att What pitcha. the Yep. fuck? Jag tänkte cobblestone nu. Ja, jag skulle ge pitcha en plattform under det nu. What Så the jag kan ta fuck is this? What the fuck? I will make a shovel. Sfären kan still vara ice watch. Så vattnet inte frister mig när jag under det. Alltså hera hatta vattningsfrister. Ja. Okej. Kasper, minst det, du hickar i en ega. Levi, gräva till mig igen. Med det för... I will do my best! Kräva kväll. Ja. Kräva. Här är det gott ordnat att cobblestone just det. Så det är så ser. Espen vill inte koncentrera och så kastar på kamera. Ahaha! Hela block här. Ja. Vi kan också bara leta vattnet där också. Okej. Ja, just det. Men det var ett allt. Ja. We no longer need you on duty, Jesper. Get the fuck off there. Så får du faktiskt ta med dig och stanna det. Ja, jag vill ställa stanna nu. Ja. Okej, vi kör det. Nu har vi gjort det. Men du slutar fatta vad du säger här. Oh, good point. I will put a torch right next to the... I'd like to see your mess now, sucker. Sucker! Okej, att det är oftast då. Okej. Oh shit. Kan man inte säga så att... Nu ska du swish komma. Minns vi började så säga någon? Jag är bara halvrealistisk svänker runt ett Espen. Nej. You know, da vi gjort akkurat egna lilla arch. Outside shit. Jag minns allt som tog rätt ett Jesper. You? What? Jag var så svänker så jag hallucinated Espen som en kulling. Jesper kräva så här. Så hon är uppe till syna Vi tackar nyer. Emellan! Eller finns jag mellan? Jag kräver här på att Låt mig se! Ska det gräva? Det är som vatten jag skulle vara. What the fuck? Hela. Hej. Här? Hur ska... Och så, alltså jag vet inte, jag heter så en mellan. Nej, till mellan han kom om bara se på henne. Ger korrekt att lugga. Ger. Han tog den igen. Men därför finns jag mellan här. Termen vi, ja. Så Okay, I'm ska back. du gräva kavan när uppe i Arna blev väck? jag vill tacka för mellans. Arn tjej blev väck. Okay. Ja. Move your asses, I'm coming fry. Yeah. För luxar där med loner circle växa. Molt, är det inte? Det är också, hon kan bruka så hesa bort tid om vi ska bruka så. Bättre. Och allt som nummer. Okej.
Jag kan inte göra shit av I kavan shall då. hoe. I shall hoe everything. Jag brukar för gräset stadig. Okay. Kan vi ha det? Ja, Ja, till under torche. Det är rätt, det är det viktigaste. så när första att the captain, alltså you know our real destination, yo. Hello. Don't you eyes on me. Hva var det nu vi skulle fara i nästa färs? Hva var det nu vi skulle fara i nästa färs? Jag vet inte. What do? You know, our next adventure. Aj, gud så kom user här. Oh. Spoiler, March. Just give me direction, man. Just give me direction. In secret. We're heading upwards. Esbjörn, ner tanken, kan jag flytta dig långt griver? Jag vet inte vad hänt så slash. Okej, börja bara till att få på ett. Så att det som jag också säger nu är att hese tror jag är givarlöst av melonen. Och hämta melonen växt så han där. Ett kan bara köra. Ja. Me. Meh. Så det bara tjera graskar in i hjörnet. I don't see what you're saying. I got this. Ow. Det kan väl till. I got this. Så Helvete designer Esbjörn, alltså. Designer. kan man skulle pickaxe efter. Pickaxe man. Yeah, pickaxe that shit man. Pick that shit up. What? Hey, German knall. This one man. What? No, this one. No. Haha, jag kan gräva allt som jag vill. The pebble right in front of you. Jag är bara det bästa att gräva allt jag gör. Jag kan inte styrt någon. Jag getter. Ah, nej. Kan du gräva? I lost my shovel! No! No. Jag ska att as a matter of fact. Fett. Det är lika bra det är sånt. Hey! What the hell is this am I holding right here? What is it? Magic? It's snow. Det går inte rätt. Det är att man är istället. Onde nu kostar mycket här i Arna. Jag vet inte vad nu tja. What the hell man? No fucking fair! Shit. Oh. Är det just back out? Let's see it again. Shit det där. Oh wait. Jag kan bara plocka kavo i det. Thank you. Snäcka eka mold, har bara switcher moldy. Värsta molt. Ja, det är rätt att göra. Ja, men det är såna som vi kommer få av... Pumpkins? Nej, av... sugar. Oh. Och så brukar sand. Ja. Vi kommer bruka sand för ett samtidigt. Eller jag är för bara ett samtidigt. Okej. Ikke vi atlas av monsteren här i... Better safe than sorry! Det som är färdig att göra vid atlas av monsteren. Hej! Det var det. Ja, välkommen till den ivrar. Tack attention. Ja.